Jag heter Linnea. Jag är 56 år gammal. Jag är skild och idag lever jag ett framgångsrikt liv. Jag har pengar, ett bra företag och ett vackert hus. Men inget av det kom lätt. Jag arbetade i många år. Jag misslyckades många gånger. Jag reste mig upp om och om igen. Nu ser människor min svarta BMW, mina dyra kläder och mina höga klackar. De tror att framgång gjorde mitt liv perfekt. Men de känner inte till sanningen. Vissa människor beundrar mig. Vissa människor dömer mig. Vissa människor viskar när jag går förbi. De ser mina pengar, men de ser inte min ensamhet. De ser mitt självförtroende, men de ser inte de tomma kvällarna när jag kom hem ensam. En eftermiddag gick jag till ett café nära ett universitetsområde. Det var en livlig plats. Det fanns studenter överallt. Några läste böcker, några drack kaffe, några skrattade med sina vänner. Då lade jag märke till en ung man nära matdisken. Han såg ut att vara ungefär 24 år gammal. Han var lång, stilig och tyst. Han stod framför menyn länge. I handen höll han en liten plånbok. Han tittade på maten. Sedan tittade han i sin plånbok. Sedan tittade han ner. Hans kläder var enkla. Hans skor var gamla. Hans ansikte såg trött ut. Jag kunde se att han var hungrig, men han hade inte tillräckligt med pengar för att köpa det han ville ha. Han bad ingen om hjälp. Han stod bara där och försökte dölja sin oro. Något i mitt hjärta mjuknade. Jag gick närmare honom. Hej, sa jag vänligt. Försöker du välja något att äta? Han tittade på mig, förvånad. Ja, sa han med låg röst. Låt mig bjuda dig på lunch idag, sa jag. Han skakade snabbt på huvudet. Nej, du behöver inte göra det. Jag vet, sa jag. Men jag vill. Det är bara en liten vänlig gest. Han såg blyg ut. I några sekunder svarade han inte. Sedan log han lite. Tack, sa han. Det är väldigt snällt av dig. Jag köpte en smörgås och en dryck åt honom. Han valde något enkelt, inget dyrt. Vi satte oss vid ett litet bord nära fönstret. Han åt snabbt. Jag kunde se att han hade varit väldigt hungrig. Han hette Joran. Han var student. Han arbetade deltid på ett litet café. Han hade stora drömmar, men väldigt lite pengar. Han ville bygga en bättre framtid, men livet var inte lätt för honom. Den lunchen var enkel. Men den blev början på något jag aldrig hade förväntat mig. Efter den dagen började Joran och jag träffas igen.
Ibland drack vi kaffe tillsammans. Ibland promenerade vi genom parken vid universitetet. Ibland satt vi på en bänk och pratade länge. Han berättade för mig om sina studier, sin familj och den framtid han drömde om. Han ville avsluta sina studier, han ville ha ett bra jobb, han ville kunna klara sig själv, men han var trött. Han arbetade, studerade och oroade sig för räkningar. Jag lade märke till hålen i hans skor. Jag såg stressen i hans ögon. Jag tyckte synd om honom. Men jag tyckte också om att vara med honom. Joran var inte som människorna i min värld. Han var öppen, han var ärlig, han skrattade lätt, han lyssnade när jag pratade. Han behandlade mig inte som en rik kvinna. Han behandlade mig som en människa. Med honom kände jag mig lättare. För första gången på flera år skrattade jag utan att låtsas. Jag var 56, han var 24. Åldersskillnaden var stor. Jag visste att människor inte skulle förstå. Men när vi var tillsammans kändes siffrorna inte viktiga. Vi var bara två ensamma människor som hade funnit trygghet hos varandra. En lugn kväll satt vi tillsammans på ett litet café. Ljuset var varmt. Gatan utanför var nästan tom. Joran tittade på mig med allvarliga ögon. Linnea, sa han mjukt, när jag är med dig känns det som om jag kan andas igen. Hans ord rörde vid mitt hjärta. Innan jag hann svara kom han närmare. Jag visste att han ville kyssa mig. Jag kunde ha stoppat honom. Men det gjorde jag inte. Han kysste mig försiktigt. För ett ögonblick glömde jag min ålder. Jag glömde mina regler. Jag glömde världen utanför. När kyssen var över kände jag mig rädd, men också levande. Joran bad mig aldrig om pengar. Men jag såg hans problem. En kväll sa jag till honom: låt mig hjälpa dig lite. Först vägrade han, men till slut accepterade han. Tårar fyllde hans ögon och jag höll honom nära. Efter det började människor prata. De såg en äldre kvinna med en ung man. De stirrade, de viskade. Vissa kallade mig en sugar mama. Jag försökte vara stark. Jag höll huvudet högt. Men innerst inne gjorde deras ord väldigt ont. Min son kom hem under lovet. Jag var glad eftersom jag inte hade sett honom på många veckor. Jag saknade honom. Jag saknade hans röst, hans leende och ljudet av honom när han rörde sig runt i huset. Den eftermiddagen ringde han mig. Mamma, sa han, kan jag ta med en vän på middag? Jag log. Självklart, sa jag.
Ta med honom. Jag lagar tillräckligt med mat. Efter samtalet gick jag till köket. Jag lagade en varm middag. Jag ville att allt skulle vara fint. Jag ville att min son skulle känna sig välkommen hemma igen. Den kvällen ringde det på dörren. Jag öppnade dörren med ett glatt leende. Min son stod där, lång och glad. Men bredvid honom såg jag någon jag kände. Det var Joran. För ett ögonblick kunde jag inte röra mig. Mitt hjärta stannade nästan. Jorans ansikte blev blekt. Han tittade på mig i en sekund och vände sedan snabbt bort blicken. Min son märkte ingenting. Mamma, sa han glatt. Det här är Joran. Han är min klasskamrat. Jag tvingade mig själv att le. Trevligt att träffas, sa jag. Orden kändes konstiga eftersom jag redan kände honom. Jag kände hans röst. Jag kände hans berättelser. Jag visste hur han brukade titta på mig när vi var ensamma. Vi satte oss för att äta middag. Min son pratade om skolan, lärarna och livet på universitetet. Han skrattade ofta. Joran svarade artigt, men han tittade inte så mycket på mig. Maten var god, men jag kunde inte känna smaken. En hemlighet satt vid bordet tillsammans med oss. Min son var glad och oskyldig. Han hade ingen aning om att hans mamma och hans vän dolde något smärtsamt. Efter middagen gick min son till sitt rum för att studera. Joran stannade kvar med mig i vardagsrummet. Huset blev väldigt tyst. Till slut började jag prata. Joran, sa jag mjukt, det här kan inte fortsätta. Han tittade på mig, men sa ingenting. Det måste ta slut, fortsatte jag. Det här är för komplicerat. Det kan såra för många människor. Mitt hjärta kändes tungt, men jag visste att jag hade rätt. Joran kom närmare. Han tog mina händer och såg mig i ögonen. Snälla, säg inte så, viskade han. Sedan kysste han mig. Jag visste att jag borde stoppa honom. Men mitt hjärta lyssnade inte. Jag ville avsluta allt, men jag kunde inte släppa honom. Inte än. En tid senare bad Joran mig att gifta mig med honom. Först skrattade jag eftersom jag trodde att han skämtade. Menar du allvar? Frågade jag. Han tittade på mig med lugna ögon. Ja, sa han. Jag älskar dig, Linnea. Jag älskar inte dina pengar. Jag älskar dig. Jag ville tro på honom, men jag var rädd. Folk pratade redan om oss. De dömde mig. De dömde honom.
De sa elaka saker. Om vi gifte oss skulle skvallret bli ännu värre. Ändå sa jag ja. Mina vänner tyckte att jag var dum. Min familj förstod inte. Jag var 56 och Göran var 24. För många människor verkade det omöjligt. Men Göran fick mig att känna mig levande. Så jag valde kärleken. Vi gifte oss i en enkel ceremoni i Italien. Det var ingen stor fest. Bara några få personer kom. Solen var varm. Platsen var vacker. Göran höll min hand och lovade att stanna hos mig. Under en dag kände jag mig verkligen lycklig. Efter bröllopet var livet lugnt ett tag. Men sedan började jag lägga märke till små saker. Göran hade alltid sin telefon nära sig. När någon ringde gick han in i ett annat rum. När jag frågade vem det var sa han, bara en vän. Ibland skrev han meddelanden och raderade dem snabbt. Ibland raderade han historiken på sin telefon. Varje gång kändes mitt hjärta kallare. Jag försökte ignorera det. Men tvivlet växte inom mig. En dag såg jag Göran utanför, nära en bil. En ung kvinna satt i bilen. Hon var vacker och ungefär lika gammal som han. Han pratade tyst med henne. Sedan körde hon iväg. Han såg inte mig, men jag såg allt. Några dagar senare såg jag dem igen nära universitetet. De promenerade tillsammans. Hon skrattade högt och Göran skrattade med henne. Det skrattet gjorde ont i mig. Han brukade skratta så med mig. Jag såg från min bil hur de gick till en liten park. De satte sig under ett träd. Hon rörde vid hans arm. Sedan rörde hon vid hans ansikte. Göran flyttade sig inte bort. Mitt hjärta brast i tystnad. Senare frågade jag honom. Vem är den där tjejen? Han tittade bort. Hon är bara en vän från universitetet, sa han. Men jag trodde inte på honom. Nästa dag följde jag efter dem på avstånd. Jag såg dem tillsammans igen. Jag såg hur nära de var varandra. Jag såg hur han tittade på henne. Det såg inte ut som vänskap. Den kvällen kom Göran hem sent. Huset var mörkt. Jag satt i vardagsrummet och väntade på honom. När han såg mig stannade han. Vi sa ingenting. Tystnaden mellan oss var full av hemligheter. Full av rädsla, full av smärta. Jag gick och lade mig, men jag kunde inte sova. Hela natten såg jag samma bild framför mig. Den unga kvinnans hand på hans ansikte. Och Göran som stod där utan att dra sig undan. Nästa morgon kändes vårt hus tyst.
Det var inte en vanlig tystnad. Den var tung. Joran satt i vardagsrummet. Hans ansikte var blekt och hans ögon såg trötta ut. Jag kunde se att han inte hade sovit bra. Jag ställde mig framför honom och tog ett djupt andetag. Joran, sa jag. Jag behöver sanningen. Berätta allt för mig. Han tittade ner på sina händer. De skakade. En stund sa han ingenting. Sedan viskade han. Hon heter Sara. Mitt hjärta blev kallt. Hon är min ex-flickvän, fortsatte han. Hon kom tillbaka in i mitt liv för att hon vill ha pengar. Jag satte mig långsamt ner. Joran berättade att Sara hade gamla bilder på dem tillsammans. Hon hade också gamla meddelanden från hans telefon. Hon använde dem mot honom. Hon sa att hon skulle berätta för folk att jag gifte mig med dig bara för pengarnas skull, sa han. Hon sa att hon skulle få alla att tro att vårt äktenskap är falskt. Hans röst brast. Hon ville förstöra mig. Hon ville förstöra oss. Jag visste inte vad jag skulle tro. En del av mig var arg. En del av mig var sårad. En del av mig älskade honom fortfarande. Sedan tog Joran fram sin telefon och lade den i mina händer. Titta på allt, sa han. Läs meddelandena. Kontrollera mina samtal. Jag ger dig alla mina lösenord. Jag har inget att dölja längre. Hans ögon fylldes med tårar. Jag var rädd för att berätta för dig, sa han. Men jag har aldrig slutat älska dig. Snälla, lämna mig inte. Jag tittade på telefonen. Sedan tittade jag på honom. Jag såg rädsla i hans ögon. Inte rädsla för att förlora mina pengar. Rädsla för att förlora mig. Jag läste meddelandena. Sakta började jag förstå sanningen. Sara hotade honom. Hon ville ha pengar och hon visste hur hon kunde såra oss. Jag lade ner telefonen. Sedan drog jag Joran nära mig. Den natten grät jag i hans armar. Jag grät för att jag var trött. Jag grät för att jag hade varit rädd. Jag grät för att skvallret, tvivlet och smärtan hade blivit för mycket. Joran höll om mig och fortsatte att säga förlåt. Efter den natten fattade jag ett beslut. Jag kontaktade Sara. Jag skrek inte åt henne. Jag bad henne inte om något. Jag pratade lugnt. Jag gav henne pengar för att hon skulle lämna våra liv för alltid. Jag gjorde det inte för att jag var svag. Jag gjorde det för att jag ville ha lugn och ro. Sara tog pengarna och försvann. Efter det blev vårt liv lugnare. Joran förändrades. Han slutade dölja saker.
Han lämnade sin telefon där jag kunde se den. Han berättade för mig vart han skulle. Sakta började tilliten komma tillbaka. Han arbetade hårdare än tidigare. Han avslutade sina studier. Efter examen började han söka jobb på egen hand. Jag vill göra det här utan din hjälp, sa han till mig. Jag respekterade det. Han gick på flera jobbintervjuer. Några arbetsplatser sa nej, men han gav inte upp. Till slut fick han ett bra jobb. När han kom hem den dagen låg han stolt. Jag klarade det, sa han. Jag kramade honom hårt. Jag var också stolt över honom. Senare bestämde vi oss för att lämna staden. För många människor dömde oss där. För många människor viskade om vårt liv. Vi ville börja om på nytt. Så vi flyttade till ett litet hus nära stranden. Det var enkelt men lugnt. På morgonen hörde vi vågorna. På kvällen såg vi himlen ändra färg. Vi planterade blommor i trädgården. Vi lagade mat tillsammans. Vi drack kaffe utomhus. Ibland skrattade vi åt vår åldersskillnad. Jag var fortfarande äldre. Han var fortfarande yngre. Men mellan oss kändes det inte längre som ett problem. Joran säger ofta att jag räddade honom. Men kanske räddade han mig också. Innan honom hade jag pengar och framgång, men jag var ensam. Han förde tillbaka skrattet i mitt liv. Vår kärlekshistoria är inte normal i allas ögon. Vissa människor kanske aldrig kommer att förstå den. Men jag lever inte längre efter deras åsikter. Kärleken kan komma på ett oväntat sätt. Den kan komma när man minst anar det. Och för mig är det viktigaste detta. Den känns äkta. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Nu har jag en liten övning för dig. Dagens svenska ord är kärlek, love. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet kärlek. Till exempel, kärlek är viktig. Eller, sann kärlek behöver tillit. Berätta också för mig, tror du att sann kärlek kan komma på ett oväntat sätt, ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att träna på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla svenska berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!